C.O. Jagne, ditt nya smeknamn är Derbydödan. Hammarby måste hata dig. Ja, det gör de säkert. Eller jag vet inte, men säkert så gör de det. Berätta om målet. Av Öskan, assist av han. Så helt, så fick jag bollen helt fritt. Halkade först. Sen så var jag uppe igen på, och sen in med det med fel fot igen bara. Igen Oskar, fel fot. Riktigt kyligt avslut. Ja, det var lite kyligt, men liksom kändes bra sen. Ja, bortsett från målet så tycker jag nästan att det här är din bästa match i AIK-tröjan. Håller du med? Ja, det är jag faktiskt. Jag håller med. Känns bra. Liksom. Allt var perfekt kändes. Jag har Ivan där också och sen har hela AIK liksom... Hela våran lag, typ alla kämpade för alla liksom, så det kändes bra liksom. Vad tyckte du om matchen i övrigt? Var det rättvist att AIK vann? Självklart var det liksom. Och vi hade ju Hammarby liksom, så vi AIK ska ju ta hem den här segern oavsett. Vad tycker du om Hammarby då som motstånd? Du har ju mött en del lag här under våren nu. Hur står de sig? Nej, icke idag. Hammarby alltså har varit okej faktiskt. De var okej idag. Om man ska, eftersom de inte hade sina anfall och sina de här spelare som inte var med, så var de faktiskt bra. Eller ja, okej. Helt okej. Du klev av i den 70:e minuten. Hade du någon känning eller var du bara trött? Jag var slut. Jag sprang helt slut med mig själv. Så det var enklare att få in Engblom där, han också. En explosiv spelare, ung kille. Så han fick ju också hoppa in och fick köra lite med Hammarby. Så det var skönt att, liksom, det var skönt så. Skönt att gå till vila nu? Ja, det är riktigt skönt. Och hur går det i höst då? Vad hamnar AIK? Number one.